another one of those who keep their minds shut down. See how they swarm around the stairway to the underground. Thousands of leather jackets, trainers and designer jeans, patiently waiting for the traffic light to change to green. När vi började var det ju så stort intresse för band som lät som oss här runt då mitten på 90-talet. Sen så ebbade ju den musikaliska eran ut liksom. Och sen så var inte det så intressant med killar som spelar pop längre. Det började med att publikens intresse svalnade och strax efter det så var inte media intresserad heller. Och inte långt efter det så tröttnade även både vi och skivbolagen på att samarbeta ihop. Man fattar rätt snabbt att man inte gäller längre. German motor cars, fat free chocolate bars, aging movie stars, cross over restaurants. I am trapped in a designer dream. Get me out. Men ända sedan man var 19-20 så har vi gjort musik ihop. Och det skulle vara väldigt konstigt att bara lägga ner det utan någon egentlig anledning. Om man skulle ta en person av 100, plocka ut en, vad tror du om Brainpool nu? Så för det första så tror jag inte särskilt många skulle veta vilka vi var överhuvudtaget. Och några skulle säga, finns de? Och några skulle säga, ja, de gjorde en låt som heter Bandstart 95, typ. I think I'm gonna start a band. Maybe I should write a book and let the critics have a look. They'll hail me as the new James Joyce. The audience won't have a choice. Det är ju meningslöst att hänga sig kvar i någon slags hopp om att folk ska börja gilla en för något som man inte längre... Alltså, de flesta som hamnar i den situationen slutar. Gör något, startar ett annat band eller lägger av med musiken eller någonting sånt. Och vi fortsatte ju mest för att vi ville spela ihop. Så vi har gjort det länge, vi trivs med det. Och envisades av någon anledning med att göra det och behålla namnet och sånt där. Boost flash my life with the sex addicted game show host. Count down the best selling singles from coast to coast. Thousands of leather jackets, trainers and designer jeans. See how they stumble down the stairway to the underground. Dels så var vi ju skräckslagna, hela tiden rädda för att bli kritiserade, rädda för att inte bli omtyckta. Sen hade vi också en musikalisk självbild som inte stämde med riktigt vad vi var, tror jag. Vi tror att vi uppfattade oss mycket tuffare och mycket hårdare än vad vi var. Vi var ganska fjolliga, fast jag nu tycker jag att det är bra. Jag är jättestolt över det och tycker att det var det som var kvaliteten med det. Men vår uppfattning om oss själva var förmodligen ganska åt fanders. Min mor är en sån på ett extremt sätt. Hon hade seminarier och sånt på universitetet. Det var någon, om det var hennes trebetygsuppsats eller sånt. Så efteråt reste hela seminariet upp och applåderade, för det var skitbra. Och då gick hon därifrån storgråtande, för hon var övertygad att de drev med henne. Bara rusade ut och grät och sprutade. Och så var hela hennes liv. När Brainpool var som störst så hade jag också en känsla att fan, snart ser de att det bara är... Att det är bara löjligt. Det, vilken sekund som helst kan man bli genomskådad. Så står man där. Och så snart ser de att jag är en idiot. Det är liksom bara... Folk uppfattar det som något annat. Och antingen försöker man då välja en annan väg på något sätt för att gå i opposition mot den allmänna uppfattningen. Eller så hänger man på. Ja, ja, okej, det är det vi är. Jag tror vi gjorde lite av varje. Ett tag hängde vi med, sen ville vi bryta mot det och... Jag vet inte om något av det var en särskilt bra idé, men
det är svårt att hantera egentligen. Och då var det ju egentligen mindre relevant än någonsin att vara feg och ängslig och anpassa sig, för att vi hade förlorat så mycket, vi hade allt att vinna bara. Men fortfarande de vi arbetade med sa ju till oss, nu måste ni skriva hits, nu måste ni, nej det här duger inte, det här får ni inte göra, ni måste göra si och så. De började lägga sig i och då försvann, det var liksom inte roligt längre. Det kändes så tydligt att det är helt meningslöst. Endast idén med att göra det här är att göra precis vad vi vill och ha roligt när vi gör det. Och det var då vi hoppade av alla skivbolag och förlag och allt möjligt. Det är liksom enda vägen att gå. Mm. Lite liksom som ett skämt från början. Alltså så här att vi snackade om att fan, sen gör vi en rockopera. Mm. Liksom. Och det, alltså bara ordet rockopera fick ju, det får ju fortfarande många att kläkas, men då var det ju alla. Liksom. Mm. Och det var ju på något sätt härligt att säga det, för att folk tänkte, men ni tre, varför i helvete ska ni göra en rockopera? Kan ni inte sluta med musik istället? Kan ni inte bara ta ett jobb som någon annan? Och så kom ni ju aldrig heller. Va? Det tog så satans lång tid, så folk blev mer och mer, ja men har ni gett upp nu? Nej då, vi har spelat in igår senast. Ja men, igår. När vi har varit lämnade ensamma så har det gynnat kreativiteten något oerhört. Men också lett in oss på konstiga grejer som vi förmodligen aldrig hade tagit i om vi släppte skivor kontinuerligt och hade någon slags försäljningskvoter att uppfylla i samråd med skivbolagsrepresentanter, alltså sånt där. Då hade man säkert, jag tänkt annorlunda och haft någon som låg på en. Så att, jag vet inte vad vi håller på med och har inte haft någon aning om det de senaste åren. Come, see the show. The Metro Jets jättesträngarna som brister. Visst är det lätt att utveckla cynism eller bitterhet mot skivbranschen och sånt, men det känns också så ointressant. Vem tackar en för det? Det känns mer irrelevant tycker jag. Jag känner mig som att jag har ett stort avstånd till det som är musikbransch. Det känns inte viktigt. Det känns som att det man gör, musiken och det vi gör, det är viktigt. Och sen är det liksom svårt att hålla kontroll över det. Samtidigt är det ju så att musikbranschen är i någon slags enorm förändring. Alla regler håller på att vändas upp och ner och ingen vet vad som ska hända riktigt. Och det är rätt spännande. Man hoppas ju att det ska ske någonting som är kreativt eller någon på nytt födelse, så att det blir ett bättre klimat igen. För det är ju inte, det är ett dåligt klimat, det tycker jag. Jag tycker det är dåligt, men bitter eller cynisk tycker jag inte. Det är bortkastat tid.